Det ska handla om halkan här i TV4 Play, för nu under natten så väntas underkylt regn komma i delar av norra Sverige som kan bli förrädisk svart halka på vägarna. SMHI har utfärdat en klass 2-varning i kustland och inland i Västerbottens län, och det är faktiskt den allvarligaste varningsklassen för just plötslig ishalka. Leon, hur ser läget ut? Ja, det är som du ser, vi har ett varningsläge just nu, och det här har man känt till sedan innan. Så de här varningarna kom upp redan igår kväll faktiskt. Det handlar om mellersta och norra Norrland, att det finns en klass 1-varning för plötslig ishalka ute. Men då, särskilt över Västerbottens län då, i kustlandet och inlandet som du sa här, så finns det en klass 2-varning. Och gränsen för klass 2-varning är då att det kommer åtminstone 3 mm under 6 timmar. Vad är då orsaken till att det här underkylda regnet kommer? Det underkylda regnet då, det beror på den här varmare luften som vi har just nu som kommer in mot Skandinavien ut mot, ja, med ursprung från Atlanten egentligen. Som vi ser här, den här orangegula luften, det är riktigt varm luft. I den här luften så är det plusgrader ända upp till 3 km höjd, vilket är mycket ovanligt varmt då för årstiden. Och det här är en bild från idag morse. Och det är alltså den här luften som avancerar in mot Skandinavien. Och i gränsen mot den här kallare luften då, som är lite blå-grönaktig, så kan vi tänka oss att det är en vägg som skiljer de här luftmassorna emellan. Men den här väggen lutar lite grann. Så det innebär att det kan bildas lite regn då i den här varma luften som har plusgrader, men att det sedan regnar ner i den kallare luften i minusgrader. Då hinner inte de här regndropparna frysa till is då. Och faktiskt så är det så att regndroppar kan bli ner mot minus 40 grader innan de spontant fryser till is. Så det är det här som är det underkylda regnet. Och så fort de träffar på en yta, kanske en vägyta eller en stolpe eller ett träd, så fryser de på direkt. Så vattendroppar kan alltså vara under nollan, men ändå vara vattendroppar. Hur är det möjligt? Det stämmer. Ja, vatten behöver fryskärnor för att kunna frysa, och en ren miljö i till exempel luft då, som kan anses vara ren, så behövs det fryskärnor, till exempel stoft eller någonting. I laboratorium så har man kunnat få ner vatten ner mot 40 minusgrader innan de spontant fryser. Men så fort det finns en förorening eller en yta som det kan frysa på, då sker det direkt då, under 0 grader. Okej, så det gäller att vara lite försiktig på vägarna, kort och gott. Men det talas också om att det här kan få påverkan på elledningarna. Hur då? Det stämmer. Ja, om du tänker att de här vattendropparna faller ner på kraftledningar, då blir de riktigt tunga. Alltså en liter vatten väger ju faktiskt 1 kilo. Så det här stora kraftnätet är ganska robust. Men om vi tänker oss små kraftledningar, så kan det bli så pass tungt att de här stolparna faller ner och orsakar strömavbrott. Okej. Men hur sannolikt är det då? Är man inte förberedd på att det kan ske? Jo, energibolagen är ju ruttare, de kan ju det här. Men just de här mindre stolparna, det är svårt att säga hur mycket de tål. Det är också svårt att säga var det här regnet exakt faller. Vi får se helt enkelt. Men om det skulle bli så att någon elledning skulle falla, vad ska man då tänka på? Man ska framförallt vara förberedd genom att till exempel ha tändstickor och värmeljus redo, ficklampor med batterier, instoppare och även mat och dryck som inte kräver uppvärmning. Det är något som kan vara bra att ha. Och även gasolkök eller gasolvärmare om man har tillgång till det. Det är väldigt bra att ha i nödfall. Men även uppladdade powerbanks till mobilerna för att komma åt senaste informationen. Okej, och hur länge kommer det då kunna vara så här halt och lite obehagligt på vägarna? Ja, om vi kikar på den här radarbilden, redan vid lunchtid så drog det här området in då, i Jämtland med regn. Men i det här lila området, då är det alltså riktigt kall luft som befinner sig där, och det faller ner faktiskt regn lite varstans i det här området just nu, i luften som är kall och på markytorna som också är kalla. Och det här området drar under kvällen vidare österut. Och vi har klass 2-varning som sagt utfärdad över Västerbottens läns inland och kustland. Om vi rullar igång den här sekvensen fram till imorgon bitti, då kommer regnet ha lämnat Sverige. Men då har vi en baksläng av det här området. Den här varmare luften som fortfarande finns här, och i gränsen mot den kallare luften, så finns det en blandning mellan regn och blötsnö då, som kan falla ner på fryskalla vägar. Så fortsatt ishalka, eller risk för ishalka, även under morgondagen. Över framförallt södra och mellersta Norrland. Tack så mycket, Leon. Nu ska vi prata lite grann med Bengt Olsson som är på Trafikverket. Hallå Bengt, hur ser det ut på vägarna i Sverige nu?
Ja, än så länge det, om man ska titta på det stora hela, ganska lugnt. Men vi har börjat märka av den här väderproblematiken i Jämtland, Dalarna med ökad halka just där. Och sen så, som vi hörde nu på väderleksprognosen, så kommer det röra sig österut. För nu börjar, regnet faller uppe i Västerbotten, Norrbotten. Och när det landar på den här kalla ytan som det kommer bli nu här framåt kvällen, så kommer det att frysa till. Så att det är de utmaningarna vi har just nu. Och här blir det lite tufft också med saltning och halkbekämpning. Därför att när det kommer regn och så vidare, så lägger det sig över saltet och spolar bort lite. Så att då får vi ut och köra ett par omgångar till. Det tar en stund innan man har hunnit igenom de områdena som vi håller på att halkbekämpa. Kan man se den här svarthalkan överhuvudtaget? Eller vad ska man tänka på när man ger sig ut på vägarna? Ja, alltså det är svårt. Det är snarare så att det är en erfarenhet hur det kan tänkas se ut när man har skaffat sig den. Då kan man urskilja. Men annars är det att försöka se så mycket av blänkande vägyta som det går. Att man tar det lite extra försiktigt och sänka hastigheten just på dem. Vi har sett det på ett antal singelolyckor. För det var ju företrädesvis varit det har handlat om än så länge. Och det syns ganska tydligt att man inte har varit beredd på att det har funnits de här fläckarna med ishalka. Så det är framförallt framöver som det kommer att kunna bli farligt. Ni har inte sett så mycket olyckor än så länge, om jag förstår det rätt. Nej, precis. Och bara för att ta upp en annan sak, det här med krafttillförseln och el och så vidare. Det finns ju även så att det är träd. Jag menar, tänker särskilt på tallar och granar som när det fryser till blir extra känsliga och kan falla över vägar och falla över kontaktledningar för järnväg till exempel. Men också falla över vägar och det kan också vara en trafikfara i sig. Okej, tack så mycket Bengt Olsson för att du var med oss på Trafikverket. En hel del att tänka på då om man ska ge sig ut på vägarna under kvällen och natten och även fram till morgonen imorgon bitti. Ta det riktigt, riktigt försiktigt.